Jag betalade hela 700 spänn för att se stripor med jackor på sig, men jag tog en bild. Kebabpizza var åtminstone oätlig. Pepparsteken var helt trasig. Bogusus och avslappnade grönsaker. Avslappnade grönsaker. Gott folk. Det är dags nu. Det är dags. Jag vet ni har tjötat som fan. Och jag är bra sögen på det också. Ska vi se vad ska vi ska vi leta efter pizzerier och läsa deras recensioner. För det kallar vara poppis, va? Jag sitter här och käkar nudlar. Det är gott som fan. Jag kommer göra en serie om nudlar, det är sant. På Samyang och bland annat andra nudlar. Håll utkik efter den här serien. Ni kan inte missa den. Tryck på ringklockan. Tryck på ringklockan nere. Tumma upp allt sånt där skit. Ni vet vad det är. Jag kommer absolut inte lägga någon sorts... På under några omständigheter kommer jag lägga någon värdering i vad som står. Jag vill inte att det ska bli bråk nu. Är ni med? Pizzabetyg är ingenting att skämta om. Det är på riktigt. Alla säger alltid så här. Varenda gång det är någon pizzeria som har fått negativt betyg, så är det en annan pizzeria som har gjort det innan i närheten. Är ni med? Så vi ska se. Jag är i Göteborgsområdet nu. Men vi kommer ju såklart givetvis ta oss ut i landet. Vi börjar med någon Hedens pizzeria. Vad har de att säga om Hedens pizzeria? Okej, pizzerian har som varit med länge nu. Lunch stannar en bit under 100-lappen för en helt acceptabel calzone med dricka. Och visserligen en liten men dock pizzasallad. Placeringen av Hedens pizzeria gör att du inte bor nätten så... Om att du inte bor nätten så är det lätt att missa den. Lokalen börjar bli lite sliten. Och så behöver en uppfräschning i största allmän. Fan, det var jävla avancerad där. Jag tog en bild också. Han är som local guide. Det är som, vi har mött på en sån, det är sån high-leveled... Han är höglevlad inom recensioner. Maten var utsökt. Ja. Hedens pizzeria, inga problem. Dominus pizzeria, det är något nytt sånt. Det är sån America, är det vad? Världens största internationella pizzakedja. Är det större än Pizza Hut? Yeah boy. Stopp. Ja, det är America. Ja. Dominus, vad har de säger om Dominus? Och är det i Göteborg. Jag har inte varit där ens. Åh, Henrik. Fucking Henrik. En stjärna. Genomförde en beställning. Fick ett samtal att det skulle ta mer än 3 timmar innan det skulle levereras. Detta var långt innan coronatider. Avbeställ orden. Hade valt att betala med Klarna. Tänkte inte mer på det. Tänkte att det får ju dömen att slösa. Får någon information eller något. Pengarna dras några dagar senare. Har efter det varit i kontakt med deras kundtjänst. Deras ekonomidelavdelning har vägrat betala tillbaka. Detta valde att de valde även att inte återkoppla om. Jag kan inte komma på det själv och så säga. Det är ju någonting som har faktiskt blivit käbbel här. Dock, jag och min man var här och säger aldrig mer. Bara min man kollade hur det gick med maten efter 30 minuter. Väntades. Så visste sig att de har slarvat bort lappen med hans namn. Så totalt fick vi vänta en timme. Jag hade ingen bra förklaring. Pizzan var helt okej. Ja. Jag sitter i bilen och käkar. De fick fucking bråttom nu. För att det var senast vi fick ta bilen. Vi får ta bilen. Ja, det var ju tråkigt. Mostens pizzeria, gott folk. Jag har varit på Mostens pizzeria många gånger. Det här var the place to be när man var yngre. För att de hade de fucking största pizzorna i Sverige. Jag skojar inte. Och de var fan goda också. Och de ser fan mig fortfarande goda ut, gott folk. Ja, det blir hungrig här. Alltså, trevlig bild. Det här är som en riktig lördagskväll. Man ska gå och köpa pizza innan man ser och spela bild. Men här har vi Mostens pizzeria. Ser lite annorlunda ut. De har lagt ner fucking mycket pengar på skylten här. Har de bra saker att säga? För det är helt bra ställe. Jag kan rekommendera alla att åka till Mossens. Om lite 552 recensioner på Google. Jag tar... Oj, jävlar. Vad en dålig betyg direkt. Elisa Öberg. Hon är local guide också. Men nu har de här som är bottar. Skönhetsstudio på Prinsgatan. Hon klippt sig. Det är ganska sjukt ändå. Fick vänta över 40 minuter på vår pizza. När jag gick fram till disken för att fråga vart vår pizza var, så hade de glömt att jag hade beställt. Otroligt oprofessionellt. Hur kan man ta fungerande system för att ta emot beställningen? Vi fick inte något rabatterat pris för att de varken glömt eller tog lång tid på sig. Mycket dåligt kundbemötande. Beställde en vegansk mexikana och osten man under god, men köttfärsen, madon. Pinsamt hur dåligt tillagade den är, var, ingen smak alls, inte ens kryddad. Ledsen, men ta era pengar från någon annanstans där de förtjänar att vara. Elisa är ju fucking tvärsned. För att hon inte fick mat. Och det här är inte... Det här är, jag kan tycka att Elisa överdriver nu.
Och ägaren har sagt att vi ber om ursäkt för förseningen. Det var mycket mer beställning än vanligt. Vi kan självklart bjuda på en pizza och vi ser till att vi kryddar veganfärsen bättre. Tack för din kommentar även om den var lite hård. Exakt, och ha en bra kväll. Mastens pizzeria fucking gör det igen. De är bra. De är inte bara att de gör stora pizzor. De är fucking bra på sin kundservice. Mastens pizzeria, de är här. Fan, det är bra krit. Vad bättre för? Stora pizzor med mycket mat. Åh, Peter drar den. Low key. Det har blivit ändring, gott folk. Och det var det jag var rädd för. Att de ändrat för att... Alltså, skojar jag inte. Deras sak var att pizzorna var gigantiska. Det var bizarrt. Det var som att det var ett skämt, i princip. Och det var dess familj. Det var som en storlek av en familjepizza fast det var en vanlig pizza. Det var ingen, man blev lite blåst för det var ju degen som blev tunn, va? Det är inte intressant att lyssna på. Ska vi ändra färgen eller? De gjorde fel. Jag beställde falafel men fick kebab. Tydligen var det mitt fel att jag inte beställde kebab, för det var det de har gjort i mig. Riktigt otrevlig var pizzabagare. Aldrig varit med något liknande. Det finns många bra pizzerier i Johanneberg. Aldrig mer jag går till Mossen. Det där är helt klart. Det där är en 100% annan pizzabagare. Jag måste ge ha bilder. Hej! Trevlig han ser ut. Det är farligt där. Jäklar, det ser exakt ut som förr. Här var det skitvarmt, minns jag. De ser stora ut. Kan jag tycka. Det ser gott ut med beasås. Det är 2018. Mossens pizzeria. Nu får de lite promotion här. Jag kan rekommendera gå och testa där. Kolla här pizzan. Det där är nog, den är god. Det är en sån jag skulle tänka. Det är beasås och köttfärs, oxfilé. Lövbiff snarare kanske, jag vet inte. Det är sånt där viktigt. Åh, kebaben såg god ut också. Fan, jag är hungrig. Så Mossens pizzeria. Det var fan. Nu var vi med då. Okej, vi går ut lite. Nu börjar vi gå ut. Sverige är rätt så, Göteborg är rätt så tolerant mot pizzerier. Det känns som att vi har koll på saken. Vi tar oss upp i landet. Där är en sån fucking banal video. Heter banal ens? Det är en lätt video. Kristinehamn. Brö. Vad har ni för pizzerier? Vi vet. Måste se. Vad har kronofogden? Vad har kronofogden för... recensioner? Ondskans axelmakt. Trodde jag, men de var hjälpsamma och gick och pratade med dem. Men de ville ha pengar av en och då blir man automatiskt en ovän. Kompass. Alla de här local guides har vi för fan. Kronofogden lägger ju ett bra till. Jag vet inte varför vi kollar på det. Jag ber om ursäkt. Vi skulle till Kristinehamn nu då, va? Ja, vi är här. Alla resoner, mest relevanta. Lägsta betyg, gott folk, blev magsjuk. Sith Emperor fucking. En från Star Wars blev magsjuk. Jesper Blomgren tycker också det är dåligt. Dålig variation på utbudet för det som inte äter kött. Ja, men det är ju klart. Hawaii, capricciosa, cola och Fanta. Ja, vad ska man säga, påminner starkt om någon av varandra. 10 000-tals pizzerier efter avlångade hand. Jimmy Löfström. Han säger det som det är. Det finns ingen pizzeria som sticker ut så. De är antagligen dåliga eller så är de en pizzeria. Det finns alltid de som är bra. Jag hade en sån bra pizzeria ett tag jag gick till. Den var bra varannan gång. Ena stunden kunde vara det godaste jag ätit. Andra stunden så var det samma skit. Det var splask alltså. Förlåt, jag äter möppen. Tänkte du om snurrtallrikarna? Svårt att äta på dem. Väldigt rangligt. Stort minus pizzan. Snurrtallrikar. Bra. Bra, nej. Det där är fucking såna här... Det är sånt man dukar upp på. Det är inga tallrikar att äta på. Är de det? Varför äter de... Varför... Nej, det är de kan inte säga snurrtallrikar. Det får de inte. Nej. Nej, pizzeria landar i Kristinehamn. Fucking... Lycka till med allt. Men se vad rosor och plåt har säger då. Och jävlar. Det här känns väldigt shabby cheek. Det är carpe diem över hela stället. Vi backar. Ja, vi tar oss vidare ute i det avlånga pizzaland. Det känns som det här jag bara kacklar hela tiden. Var kan vi gå? Finns det en pizzeria i Älvdalen? Det här stället ser intressant ut överlag också. Är det mysigt eller är det bara ångest? Ah, säkert lite ett samhälle, gott folk. Restaurangen Dalgatan. Fyrklöven, det låter som en pizzeria. Det var det också.
Här har vi det. Ja, kan de byta den kabeln till tvn? Ja, pizzameny. Bro. Det får lite extra fläskfilé. Priser, enkelt. 70-80-90 spänn. Det är inget svårt. Vad har ni för recensioner då? Crispy och fin kebabpizza med fräscha grönsaker och i rejäl portionsstorlek. Minus för begränsade öppettider. Joel Falk. Kebabtallriken tog jag, kändes emot lite ljummen, men blev mätt. Om det var ganska lite. Vi tog in köttbullar också. Rejäl portion. Jag såg en bild på det. De här grönsakerna, det jag känner direkt att det där vill inte jag ha att göra med. Här kommer Osamu för fan. Sämsta pizzan jag varit på. Rätterna på menyn fanns inte. Alltså äter han Osamu för fan. Tommy Landström. Totalt värdelös. Och inte hungrigt hjälp. Jag tror att det är svårt för dem att motivera att titta där. Fan gilla pizzor. Ingen kommer. Vad har de i Älvdalen för övrigt överlag? Känner jag. Älvdalen sporthallen. Utbildningscentrum. Lev och livs. Skit i det nu. Kebabpizza var åtminstone oätlig. Pepparsteken var helt trasig. Bagusus. Avslappnade grönsaker. Grönsakerna var avslappnade. Vad var det jag sa? Jag sa ju det när jag såg bilden. Men att de såg avslappnade ut. Det är inte fan alltså. Ja, det var intressant. Tack så mycket Älvdalen för eran grej där. Vi är uppe förbi Mora nu. Vad har vi mer? Fan, det känns som det finns en pizzeria. Vad man än åker till. Örnsköldsvik. Ja, varför inte? Helenas pizzabutik. Det är inte en restaurang, det är en butik. Varför heter det fucking pizzabutik? Är det sant? En av de bästa pizzerierna i stan. Femstjärnigt. Öviks bäst smakade pizza. Jag kommer tillbaka och blir alltid helt nöjd. Det verkar så trevligt att bo i en sån liten stad. Surströmming. Ja, yeah, what the fuck man. Yeah boy, vad är det här det kommer ifrån eller? Nej. Har vi hittat surströmmingens hemland? Är det här det surströmmingen kommer ifrån? Arenque fertado. Det är för fan en restaurang. Mitt ute ingenstans här. Gott folk. Fram med Google-bilen. Det fanns fan ingenting. Valbo. Vad har ni i Valbo då? Willys hemma. Det jag ville se var Willys. Natti i Valbo. Nej, vad är det här? Vad är det för mat? Mat och dryck. Foton. Wow, det var fan. Det är avslappnade skinkor det där om något. Det där är för mycket skinka. Vad vi är? Vi har 40 sorters pålägg. Tårta. Och de här, det här är avslappnade grönsaker också. Fan också. Natt i Volvo. Ja, vad säger folk om natt i Volvo då? Lägsta betyg. Färdighandlat här. Vill ha betalt för en kartong när jag skulle ta med. Va? Ta med maten jag inte skulle kunna äta upp. Girigt prismässigt. Det är rätt så girigt. Det är väl kutym att man... typ. Ja, du kan få med dig i kartong. Stopp och belägg nu. Tommy Landström. Han har fan varit överallt och... Tommy Landström. Har han YouTube-kanal eller? Och Larrys. Men är det en frugan eller dopt det? Sandviken moské. Fy fan. Nej. Jag kan inte. Nej. Chang Noi, lilla elefanten. Man vet att det blir bra när du döper efter en liten elefant. Nu jävlar. Hur många är magsjuka tror ni? Fick jag en kycklingbit i den vegetariska rätten. Åh! Oh! Det är en ganska big thing det. Ja, ja men vad får man betala för? Det var en sån neonskylt också, den står open. Ja, herrejävlar. Jag måste kolla in den här McDragen. Jag har fått tips. Jag fick tips om McDragen. Vill ni veta vad McDragen är? Nu går vi in på mjölkterritoriet. McDragen är... som ni ser på bilden här, McDragen. Jag älskar det. Det är alltså en klubb för nakendansare. Live magdans. Café McDragen. Svensexa personalfest. Möjpa födelsedag. McDragen och han, den loggan, du vet. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Jag vet inte ens om jag kan ta upp det här. Jag vet inte ens om jag kan... Jag betalade hela 700 spänn för att se stripor med jackor på sig. Men jag tog en bild.
Jo, luktar okej. Fan, det är inte bra det här. Jag tycker de är jättedyra. Ja, gott folk. Det är jag orkar inte.